på er. Vi håller ju som på att laga mat. Vi väntar på maten som är i ugnen. Och då tänkte jag att vi har faktiskt någonting att berätta. Du och jag. Mm. Har vi? Jo, men det är så. För i min rensarvideo, där jag rensade smink, så sa jag att jag skulle flytta en till Karlskrona. Men jag sa ju inte vart jag ska flytta, och det är så mycket frågor. Så att, vill du spill the tea? Vart ska jag flytta? Nej, men ska du flytta ner till mig? Ja. Karlskrona. Vi blir sambos. Wow. Wow, det ska bli jättekul. Så det är inom en snar framtid, jag vet inte. Det är ju körkort jag väntar på. Och det är ju så att, nu har vi varit tillsammans sådär ett halvår. Känt varandra. Nästa. Inte än. Ja, men någon dag, ja. Alltså så har vi liksom känt varandra 8 månader. Ja. Så att jag tänker så här, att lite spontant, att du borde ju veta en del om mig nu. Kanske. Ja, så att då har jag lagt upp på Instagram för att få lite hjälp med frågor om saker som vi lite så här tycker att han borde veta nu. Så att jag ska liksom så här fråga ut honom då. Mm-hmm. Är du redo för det? Nej, men jag kör det då. Jag har redan typ smygbörjat. För jag tyckte det var lite kul. Så att, men lite har du koll på. Så jag tror att någon fråga kanske är som jag redan har frågat dig, men mm-hmm. Du kunde hålla om antar. Ska vi köra? Ja, kör. Okej. Hur många djur har jag? 2 kaniner. Mm. En hund. Mm. En häst. Mm. Så har du 2 katter eller 3 katter? Tänk på färgerna. Så. Ja, vi har ju alltid olika färger på dem. Det är inte någon som är likadana. Säg namnen. Ja, men jag kan inte. Det är väl namnen, jag har bara smeknamn. Ja, men säg smeknamn. De vet också bara smeknamn. Jag tror... Det är 3 stycken. Ja. Ja, så vad blir det? Blir det 3 katter, en hund, 2 kaniner och en häst. Mm. Men då blev det 7. Ja. Det är inte 6. Jag vet inte hur matten är. 3 katter. 2 katter. 2 kaniner. En häst. Och en hund. En hund. Ja. 7. Ja. Ja, 7. Då hade bättre koll än vad jag hade. Mina syskon. Mm. Vad heter de? Det här är ändå lite svårt med tanke på att jag har 5 syskon. Du kan ju börja med... Hanna, Daniel... Börja högst upp typ. Eller kanske inte spelar någon roll. Nej, nu har de här i skallen. Okay. Fast det blir... Ja. Vänta nu. Är han... Nej, Daniel är äldre än Hanna. Ja, det spelar ingen roll. Vem är äldst av de två? Daniel. Ja, Daniel, Hanna, Mats, Emil, Ida, du. Ja, precis. Jag är mitt egna syskon. Nej. Ja. Vad är min skostorlek? Det var här som du klurade på här ibland. Typ igår. 30... Kan du kolla på min fot? Vad har jag? Bortsett från smutsiga strumpor. Jämför. 30... Vad är normalt för tjej? 36 kanske? Nej, det är väldigt fel. Det är jättefel. Ja. Är du större? Ja. 38. Ja. Oh my god. Okej, min favoriträtt. Alltså först när jag fick den frågan tänkte jag så här, jag vet inte vad jag har för favoriträtt, men nu, men... Ja, pasta med vinkorv och rivenost ihopblandat. Vad har jag på? Krydda. Inte krydda har jag på. Ja, vad är det? Vitlökspulver och... det var svartpeppar. Ja. Alltså, jag vet inte om ni vet, jag har visat det i någon vlogg eller någonting, men alltså utan att överdriva, jag äter det typ minst 5 dagar i veckan. Alltså det är en sjukt beroende alltså. Men det stämmer mycket bra. Mm-hmm. Hur lång är jag? En och... Det här klurade du på förut. Ja. Han försökte liksom få det ur mig liksom, men... 1,64. 62. Mm, den 62. Jag hade, ja, jag gissade på den. Ja. Nej, det var antingen 62 eller 64. Du ändrade ju. Ja, 62. Okay. Mm. Ja, jag är kort. Tänk bara kort. Ja, men vadå kort? Det tycker jag inte att det är kort. 1,62. Eller jag vet inte. Men de flesta är typ 1,70 känns som. 1,68. Tjejer? Ja, det är typ... Alltså medellängden är ju typ 1,68, 1,70. Okej. Alltså jag var ju så taggad på den här videon så att jag har redan frågat lite. Uh-huh. Mitt mellannamn. Typ glömt bort det. Det här sa jag i morse. Johanna. Ja, precis. Vad jag har för musiksmak. Vad lyssnar jag på för musik? Ja, det där. Q.
K-pop eller vad det heter. Mm. Vilka gillar det här? BTS. Någon mer? Någonting pink. Mm, Blackpink. Blackpink. Ja, tyvärr. Vad lyssnar du med på? Jag lyssnar just nu bara på som standard, typ. Lite svenskt, typ. Alltså egentligen typ svaret på detta är typ allt. Ja, men ja, för alltså, jag... hårdrock typ. Där du lyssnar. Jo. Det har jag aldrig lyssnat på. Typ AC/DC, Death, vad heter han? Death Leopard. Alla de här. Det lyssnar jag på. Det är inte så ofta faktiskt. Nej, men inte med dig kanske. Det är liksom 90% alltså, jag BTS på, och koreansk musik. Min favoritserie. Vadå, du kollar ju på allt typ. Men jag sa det här... The Rain, tänker jag på. Ja, men det är kanske inte en favoritserie. Den är bra, jag gillar den, men jag sa ju det. Vi pratade ju om det en dag, till och med. Han som vet vem jag är från den serien. Ja, oh, vad heter det? Det är den där tjejserien alla kollar på. Alla tjejer på. Jag vet inte vad den heter. Det är väl den med den... Vad handlar han om? Eller vad är det? Är det True Blood? Nej. Nej. Påminner om. Ja, alla såna är ju så precis lika ja, de uppbyggda. Blod är väl med i bilden på FN. Nej, kommer du ihåg vad den heter? The Vampire Diaries. Vampire Diaries, ja. Damon. Okej, vi går vidare. Vilket elevhem är jag med i Harry Potter liksom? Gryffindor. Yes, Gryffindor. Han är också Gryffindor. Mm. Känns det bra? Ja, jättebra. Det är samma tid. När blir vi tillsammans? Vilket datum? Officiellt. Vadå officiellt? Det finns väl bara finns det två olika datum? Nej, kanske. Ett är fake. 13 januari va? Mm, stämmer. Ja. Du vet inte när vi träffades första gången? Nej, men det var det jag... Okej, okay, nu blev jag inte tillsammans med att tänka. Nej, det vet jag inte. Vet du vilken tidsperiod? Ja, innan jul någon gång. Precis, mellan... När började vi prata? När skrev du till mig? November. Mm. Från, ja. Så december träffades vi, tror jag. Eller i slutet november kanske. Det var 3-5 december. Okej, vilken var min första video på YouTube? Smink. Vadå, du visar smink. Vilket smink? Vadå vilket smink? Jag vet knappt för... Jag vet inte om vad du har för smink. Ja, men alltså jag menar... Det jag ville komma fram till är... Alltså, mitt smink, allt mitt smink. Det är inte så här, jag visar det jag köpt. Ja, men du visar det du hade hemma. Exakt. Ja. Min sminkkollektion. Ja. Men hur gammal var jag då när jag startade min YouTube-kanal? Oj. Kanske? Nej. Inte? Var långt från? Ganska. Jaha. Va? Hello. Du har hållit på med YouTube i... Några år. Va? Om du var yngre. Men vänta, hur många år har du varit på YouTube? Har du varit... Nej, 7 år har du varit. Nej. Hej, har du varit längre? Mm. Hur gammal är du? Jag är på mitt 8:e år. 8:e år, ja, men då är du... Jag tror det är 8:e nu. Du måste vara 10. 2011 började jag. Mm. Är jag 8:e då? Ja, det är 8:e. 10 år. 8 år på YouTube. Vad har jag gjort med mitt liv? Jösses. Nej, jag skojar. Ja. Nej, men jag hade inga kompisar. Stackar mig. Nej, det är inte det. Nej, det är inte det. Vad är min största rädsla eller fobi? Du har hålfobi. Ja, alltså jag hatar ju hål. Oj, alltså det är ju fruktansvärt. Ja. Jag får panik. Typ som där. Vart då? Något med hål. Ja. Nej, men alltså det går liksom inte. Det är fruktansvärt. Nej, vi pratar inte om det. Okej, okay. Det här är en jätteviktig fråga. Mm-hmm. Min bias i BTS. Vad heter det? Min favorit. Han kan inte såna ord. Nej, jag kan bara den han, Jungkook. Fast han har ett roligt namn. Jag har sagt han alltså, så många gånger. Nej. Det är 2 bokstäver. Det är hans Jungkook. Nej, jag vet inte. Jag kan bara Jungkook. Men om jag tar fram en bild, kan du peka ut honom? Du vet, det jag har visat honom det är så han som det är han som... Vänta, det är ledaren. Ja. Du gillar honom. Ja, precis. Okay. Jag vet inte vad han heter. Jag ska ta fram en bild här. Här. De ser exakt likadana ut. Nej! De är jätteolika på fötan. Men jag gissar på att ledaren är... Det är antingen han eller han. Men jag går på han. Nej, det är fel. Var är han? Nej. Nej. Det är han. Va? Ja.
Det är RM. Vad heter han? RM. RM. Två bokstäver. RM. Mm. RM. Ja. Heter han det? Helt ärligt. Nej, men det är hans alltså, stage. Okay. Han heter Kim Jong-un. Ja, oh, nej, jag vet vad. Vem är Jungkook? Det är Jungkook. Jungkook. Jag säger, jag har ju inte så många kvar. Men jag har någon konstig vana. Det här. Mm. Jag vet inte om jag har alltså, visat så mycket av det på YouTube, utan det är ju mer typ såhär... Det är när du sitter och bara... När man inte gör någonting, eller typ... När du är helt lost liksom i din egna tanke liksom. Ja, då sitter jag liksom så här, snurrar mitt hår. Jag gjorde det liksom sen jag var liten. När jag inte hade något hår så gjorde jag på min mamma liksom. Så det är typ så här, när man kollar på film så vet jag, du får ju stress. Finns det något mer? Jag vet inte, finns det en sån mer? Något jag gör? Nej, jag tror inte det. Eller jag vet inte. Jag tänker inte på det själv, i så fall. Nej, jag tror inte. Inget jag stör mig på det. Det kommer. Aj då. Oh, okej, min favorit är dipp. Det är chips och sånt. Sour cream typ. Ja. Väl? Mm. Hallå, det var min sista. Men what? Jag är så grym. Ja, du är bra alltså. Det var typ längden och skostorleken jag inte kunde. Det är nu du ska utsätta mig för det. Har du något spontant? Jag var nummer 20 i Hammarby. Amen. På riktigt. Det har ingenting med dig att göra. När fyller jag år? 23 mars. År. Valet. När fyller jag år? 25 augusti. 1995. Ja, men det var bara för att du hörde. Det var, nej, men jag... det var för att Kiddy sa det. Nej, jag visste ju det. Okay. Jag är bra på siffror när det inte handlar om att räkna eller något. Vad var det för skostorlek? Det var typ... Jag vet inte, det är ju obviously över 40. Antingen är 42 eller 43. Ja, typ. Det beror på. Jag har 42 ibland. Ja, kan jag blanda ner det? Hur lång är du? Du är 1,85. Ja, jävlar. Nej, jag är 1,81. En 81? Mm. Eller en 82. Det beror på vem som frågar. På passet tror jag det står en 81. Men jag vill ju vara en 82, så jag säger en 82. Jag menar, du var lång för mig. Ju längre, ju bättre. Ja. Vilken din bias det är. Jankok. Hur går det för vår mat? Just det, vi håller på med mat. Snurra runt, tänkte jag säga. Behöver man röra runt det? Vad tror du? Jag vet inte. Det är 7 minuter kvar. Läs. Tycker så här jag. Är inget jag vill vara. Får du verkligen 6 centiliter vatten? Centiliter? Deciliter. Mm. Den dunsade inte. Aja. Aja. Vi märker. Det blir nog pizza. Ja, typ. Nej, men alltså det kommer komma alltså videos när det är mer alltså typ aktuellt så här med att jag ska flytta ner, alltså nu dröjer ju det lite tag just för mitt himla körkort. Mm-hmm. Alltså jag behöver ju fixa lite möbler och sånt och det kommer jag innan. Mm-hmm. Så då lär väl komma lite såna videos sen. Are you excited? Mm-hmm. Du har ändå velat det här ett tag. Ja. So you're happy. Mm. I'm also happy. Ah, ja. Nu tänkte jag ta avsluta den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla. Så får ni helt enkelt ha det så bra tills vi hörs nästa gång.